Ja, nu är vi i Grövelsjön och bredvid mig så har jag Gunhild och så har jag Gunhilds son som heter Peter. Och ni ska berätta lite mer om det sydsamiska dräktskicket, eller hur? Ja, Ja, det är så det är tänkt. det är så det är tänkt. Och du sitter och har en jättefin kolt framför dig. Vad är det du har för någonting? Ja, det här är ju då min dräkt. Och jag kommer ursprungligen från Vilhelmina, trakten. Ja, Och därifrån är den som jag nu har. Med barmkläde och kolt. vad är det som är typiskt för den kolten då? Om du ska säga att det är något speciellt. Ja, det är väl det att på barmklädet har vi det här vita spetsen. Aha. Ja. Är det till skillnad Den- nerifrån? Ja, här nerifrån är den inte den här vita, utan den kommer där uppifrån Vilhelmina och Tärna, Sorsele, den trakten där uppe, det sydsamiska området. När fick du den här kolten då? Den här kolten har jag, det är länge sedan jag har sytt den här. Ja, och den är ju sytt av tunt vaddmall som håller sig väldigt fint och hållbart. Du kan ha den här kolten i hur många år som helst, 20-30 år är den är samma, genom att det är så fint stoff i den. Berätta lite grann om färgerna i den här kolten. Är det något Ja. speciellt med dem? Nej, det är inte så mycket färger. Det sydsamiska där är det ju grönt och rött som är genomgående i allt om man i dräkten. Ja. Det kan också vara blått Ja, istället för grönt. i den här. Ja, de här då? just lika på kvinnokolten, även på manskolten. Ja. Men det händer då också att det är i vissa släkter som man har övervägande blått. Och så att därigenom kan man, jag har också mycket blått i min släkt. Men man varierar lite både med grönt och blått. Så det kan man bestämma lite. Dels släkten som du berättade. Ja. Eller lite hur man tycker. Ja, men man ska ju känna för det. Ja. Är det i släkten då har man ju blått. Har man det inte då blir det ju inte att man... Det är ju känslan i kosten, det är ju känslor i dräkten. Hur man känner det och vad man trivs med och vad som ska vara. Som har funnits i generationer. Sen har du ett sånt här fint, vad kallar du det här som du har under, det här fina broderiet? Ja, det är ju barmkläde. Barmkläder Ja, heter det. och det är ju det som jag nu har är pärlor. Övervägande brukar det vara i tenn. Men på senare tid har pärlorna kommit. Det har liksom blivit mode eller tillbakataget med pärlor. Det var ju så att man sydde i tenn, broderade i tenn, barmkläder och bälten. Men så blev det väldigt svårt att få tag i tenn genom kriget och så. Och då började man sy med pärlor istället. Sen försvann pärlorna lite när tennet kom tillbaka. Nu har det återigen blivit så att man har tagit upp broderier med pärlor. Är det också lite så som du berättar som kolten, att man kan göra lite så som man känner att det är viktigt, den här känslan? Eller är det också bestämt? Ja, det finns ju mönster som över hela området. Det finns ju mönster. Så att man använder sig utav det. Man kan ju sy ett eget mönster också. Men ja, det har väl också blivit det. Men det finns ju standardiserade mönster som ska vara i både bälte och i barmkläder. Så då när du säger bälte, då är det också ett bälte till den här då? Det är ett bälte i det här. Visst. Som man ska sitta här då? Ja, och det har jag. Och det har jag också i pärlor. Men jag har också med både barmkläde i tenn och i bälte. Jag får variera vad jag
vill ha på mig. Den här kolten, är den en sån som du har både till högtider, men man kan också ha den annars också? Eller är det en speciell högtidskolt det här? Det är ju det speciellt. Jag har ju inte den. Jag har ju den här när det är lite högtid och så. För den känns ju inte kanske så bekväm att bära om jag ska bära den. Och till vardags har jag ju inte kolten. Nej. Utan det har blivit en högtidsdräkt. Men förr hade man ju kolt på vardag också. Men då kanske lite enklare. Kanske bara ett band eller kring halsen eller inte så mycket utstyrd. Utan det blir ju arbetskoltar då. För det hade man till vardags. Och jag hade kolt hela tiden när jag gick skolan. Aha. Varje dag. Det var ditt varjedagsplagg? Ja, du hade var inga så annat. Då. Nej, det var så då. När slutade du använda kolten varje dag då? Oj, det är nog länge sedan. Det är länge sedan? Ja. Det är nog länge sedan när man växte upp på tonåren och så. Då hade vi ju inte koll på vardagar. Då blev det en högtidsdräkt så att säga. Och sen är det också en huvudbonad till den här kanske? Det är en huvudbonad också. Ja. Det är det. Och strumpeband? Strumpeband, inte strumpeband men skoband. Skoband säger till ni. skorna. Ja, till skorna. Ja, det finns också. Ja. Peter, vad är det du har för någonting då framför dig? Men jag har ju en manskolt. Det här är då den kolten som jag bär när det är högtid och om det är några samiska möten eller om det nu är något dop eller begravning eller högtidsdräkt. Ja. Så det är ju det är en typisk manskolt då. Den är inte lika vid kanske så som kvinnokoltar då. Och den här kvinnokolten är lite längre, den går ner kanske till knät ungefär. Eller vad ska man säga, Gunhild? Kvinnokolten, går den ner till knät eller lite nedanför knät? Nej, men den går nog längre ner. Ännu längre ner? Ja. Den är kanske i mitten på benet. Det där, de har ju också varit kortare förut. Det är som att nu har den, och från början var de ju lång. Sen kom en tid det skulle vara kortare. 60-talet kanske. Eller sånt där. Ja, då kortas de av. Ja, det blev, och sen nu, nej den är ju inte längre. Den är ju det. Men din kolt går ner ungefär till mitten på låret kanske? Ja, just innan knäet kanske. Ja. Vad är det sen är det skinnbyxor till som du har då? När du... Ja, jag har ju skinnbyxor men även som lite flanell eller vanliga eller lite finare byxor också då. Ja. Visst. Och så sen är ju då den här kragen är ju då röd tack vare att för att det är från Västerbotten. Mamma är från Västerbotten så då kan jag ju bära den här röda kragen då. Ja. Annars har den ju fortsatt att vara blå eller blå mer också så att det är lite skillnad på kragen. Har du också någon sån här bröstlapp eller varmkläder som ni säger till din också då som du har under kolten? Ja, som man har under och i tenn då. Ja. Både bälte och barmkläder. Bälte och barmkläder. Och en huvudbonad? Ja, det har jag också. Ja. Använder du den? Ja då, det gör jag. Det gör det. Ja. Sen har vi ju några fina koltar här. En som jag håller i. Ja, det är de här ungdomarna eller barnen som har lite mera festkoltar eller vad man ska kalla det. Ja. Partykoltar eller de kan sy i lite andra färger och lite andra mönster och men ändå man ser att det är en kolt. Ja. Man ser att det är en samisk dräkt men det är kanske ingenting man har på sig på någon högtid kanske. Nej. Det skulle jag inte tycka. Men det här var dina flickor då som hade. Ja, och de har de här på sig också idag när de är på festlighet och så. Ja, visst. Ja. Och då kan man ju sy lite olika tyger och lite olika färger. Kunde du ha gjort en sån här? Aldrig. Och hade jag sytt en sån där och då hade vi verkligen fått riktig utskällning. Jag skulle aldrig komma på att sy en sån. Nej.
Nej. Så det här är, kan man säga, men det är någonting i alla fall att kolten lever och att det är ett mode. Att man tar in nya Det är kläder. mode. Kan man ju säga Ja, att den är i ja. högst grad levande tradition Ja. när man plockar in lite nya tyger. Ja, ja, visst. Ja. Ja. Och det är ju samma med den här röda här bakom också som är i ett fint tyg också. Det var också en sån mode, eller hur? Ja, visst. Ja. Men vad betyder kolten för er? Vad betyder den för dig, Gunhild? Ja, men kolten, det känns ju på ett särskilt sätt när man tar på sig den. Den är ju, det här är ju en länk mellan mig och generationer bakåt. Är det ju. Som att, och då vill man vill ju bevara det. Och man känner att man är i släkten bakåt i tiden. Ja. Ja. Så att det betyder väldigt mycket när man tar sig på sig den. Det är en speciell känsla att det... Känns som att dina rötter och Precis, ja. dina det är förfäder. det. Ja, visst. Och därför så... Jag vill liksom aldrig ändra på det. Det är ju ofta så att det kan bli att man kan ändra en detalj. Jag kan inte ändra på varken färg eller någonting, utan den ska vara precis som den har varit i min generation bakåt. Ja, den ska finnas samma. Ja. Och för dig då, Peter? Nej, men det är ju precis samma sak för mig. Det är den här kopplingen som mamma säger till de förfäder och samhörigheten också. Så det är det som tror jag är viktigt. Just känna det. Finns det någonting som är problematiskt också med koltbärandet? Eller finns det någonting som ni känner att börjar intresset ta slut eller är det ett stort intresse? Men jag upplever nog i alla fall att det är ett stort intresse att sy koltar och använda kolten. Jag tycker nog mig uppleva det, att det är ett större intresse nu kanske än vad det var i mina tonåren. Det törs jag nog säga. Och jag förstår att du har sytt mycket, har jag förstått. Jag har väl sytt koltar, ja. Ja, men nu är det ju länge sedan. Ja. Är det någon som vill lära sig av dig? Känner du att du kan ge vidare? Ja, men nu det förekommer väl kurser också i koltsömnad. Den allra första koltsömnadskursen, den hade vi ju där uppe i Grösjön. Ja. Och det var 1978. Före det fanns det inte några koltkurser. Nej. Men då började vi där uppe. Ja. Och sen blev det ju fart över hela området, över hela sydsamiska området. Där det fanns koltkurser och så. Så ni ser i alla fall positivt på framtiden, kan man säga? Att det finns kunskap och... Ja, jag tror nog att ungdomarna vill gärna sy sig en kolt. Ja. Jag bara är rädd för att det blir styr över ibland. Att det kanske blandas in som du tänker, någon mönster eller några färger eller så. För det skulle jag inte tycka var så trevligt med det. Nej. Men vi får hoppas att både det gamla finns kvar och att det också, som dina döttrar här, ändå vågar sy sig en kolt i ett fint tyg med rosor. Det finns ju så fina tyger nu så. Ja. Men som sagt, jag skulle aldrig ha gjort det sådär. Nej, det är olika generationer. Inte på den tiden. Ja. Nej, för då gick koltarna i regel i svart och i blått. Ja, man hade inga andra färger när det var högtidskoltar. Sen kunde det hända till vardagskoltar att man hade något brunt eller grönt eller så. Men högtidskoltar var alltid i de färgerna. Blått, blåaktiga nyanser och i svart. Mycket i svart. Hörrni, stort tack för att vi har fått komma och prata med er om de här vackra samiska koltarna. Vi skulle kunna sitta och prata väldigt mycket längre, men jag får tacka så här långt i alla fall för att jag fick träffa er. Tack. Stort tack! Tack!